Tja, Max Nyman, och välkomna till ett nytt Scrap Mechanic avsnitt med Toffe! Hej, hej, hej! Det blir lite grej då att säga Toffe! Så helt enkelt, Vägverket tyckte att det var en så jävla bra idé att göra en sån här rollercoaster där borta när vi gjorde vagnar till den, du vet. Så de tänkte att shit, vi tar byggen likadan fast i tre gånger större skala. Ja, nu har de tagit i som var skiten ner sig alltså. Ja, och de glömde till och med att lägga den på marken. Så de hade liksom stora maskiner här som hull i hela den här banan. Och istället för att bara liksom lasta av det så bara lastar de inte av det och åkte iväg bara. Och då bara började den sväva. Så att liksom hela banan bara ligger i luften. Så det är ju jävligt klantigt gjort alltså. Ja, det är riktigt jävla klantigt gjort att de inte la den på marken liksom. De måste ju aktivera gravitationen för att den ska falla liksom. Det är så det fungerar liksom. Och den knappen tog de ju med sig så att ja, exakt. Gravitationsknapp. Ja. Har de i bakfickan liksom. Men det de också glömde, det var att de glömde de här alltså så vagnarna. Vad säger man? Inte satans, men ett sablans. Så blir det. Sablans vagnarna. De glömde att sablans vagnar igen. Och inte nog med det. Nu när den svävar också så är det lite problem. Vi kan inte lägga en vagn där på direkt. Så istället för att göra det så har nu Vägverket sagt till oss att bara shit, vi behöver er hjälp. Vi glömde vagnarna igen och vi glömde lägga banan ner. Så den svävar. Ja, de är ju hopplösa alltså. Det är helt dumma i huvudet. Och kolla, det har redan börjat samlas en liten publik där uppe på lastbilen också. Vi har publik som kollar nu också. Ja, han är skitsugen på att få åka liksom. Ja, exakt. Så vi måste ju också göra ett skitbra jobb nu eftersom vi har kulisser. Han kommer ju gå direkt till liksom dagens media liksom. Och bara shit, Toffe och Marcus failar med det här liksom om vi gör ett dåligt jobb. Åh, du. Det är en spion. Ja, exakt. En spion. Ja. Jävlar alltså, en spion. Jävla snubbe. Nu gäller det ju att göra någonting riktigt, riktigt bra här. Annars kommer det gå åt helvete. Om du gör någonting sketchy så gör det inte i hans riktning, okej? Okay? Nej, jag får gömma det. Jag ska bygga ett litet skjul så att han ser inte. Ja, fan vad bra. Okej, bra. Men i alla fall, målet med den här grejen. Vi tänkte att vi gör det till en challenge bara för att vi är så jävla tävlingsberörda. Alltså. Så målet med det här är att du ska bygga en pryl som för det första kan ta dig igenom hela banan, men för det andra också kunna ta dig upp till banan. Du måste helt enkelt kunna liksom fälla ut grejer som tar tag i banan och sen kan åka hela banan runt. Ja. Och du får ta med dig klumpen, du får ett extra poäng och ta med dig klumpen. Ja, det är ju det. Fan också, den är svår nu. Den är svår! Och det är inga thrusters tills runda 5. Runda 5 får du använda thrusters. Vi ska ha 3 säten också. Ja, just det. Ja, vi ska ha 3 säten. För dagens media och dig. Jajamän. Det är krav, det måste vi ha. Okej. Hit it! Jag bara hoppa in. Ja, hoppa. Wow! Skåda denna fina skapelse. Så ser man publiken bara så här rörde sig lite snett åt kanten. Bara för kolla på den. Oh, nej, jag kommer inte ut. Fan, det går aldrig komma ut därifrån. Fan, mitt kre fungerar inte. Mitt kre fungerar. Har vi fastnat? Ja, bra. Okej, vi startar. Klara färg, jag kör! Hey! Så. Fan, alltså, jag har inte jättemycket runda redo rund. Va? Jag tror det här kommer bli riktigt svårt nu när jag kom på ytterligare en grej som kan paja hela skiten. Men hur? Hur går det för dig? Det låter som någon så här panik i hela kroppen liksom. Ja, men jag har ju det. Jag vet inte kraftigt vad jag håller på med. Så. Fan, hur högt upp är det här egentligen? Ja, det är det jag tänkte också. En hel. Och. Nej, men titta inte då! Men en hel och en. En hel och 5. Ja, men exakt lika långt. Åh, vad dålig det är att tro att det här är. Men det är så jävla bra. Alltså du och dina. Vad fan har du gjort? Kolla det. jag tror inte att det där kommer gå så bra, hörru du. Du vet inte mina maskerad tillfällen. Jag tänker showa the power of love med min maskin här. Det här är en sån här maskin som är så jävla intricate att antingen fungerar den på första eller så fungerar den inte på 100 år. Vad? Det är bara alltså sitter på min bil. Man sitter snett i mitten. Varför det? Jävla ovisst ju. Jag får inte plats. Tänk på att media är här. Vi måste ju göra något bra ju. Ja, det är bara sant. Han står inte uppe längre. Vad fan har han rört sig? Han står där borta. Fan vad läskigt.
Han sitter till mig i ett badkar. Oj, vad fint min maskin sitter. Kolla min maskin, Toffe. Ser du inte hur liksom allting bara faller på plats? Vad fan har du byggt för något? Det är helt snett liksom, allting ju. Ja, exakt. Kolla här när den läggs så här liksom bara. Ja, men herre just det där. Den här kommer man ju aldrig våga sätta sig i och köra liksom. Jo, men alltså den darrar ju upp lite grann så här. Och så ser det ut som att den liksom... Oj, shit, det bara darrar. Vill du inte investera i mitt företag? Inte en chans. Inte en chans. Ja, du kommer ju inte kunna testa på första i alla fall. Så långt har jag räknat ut. Ja, men då har du tänkt fel. För jag tänker testa första. Där är slut. Skit alltså. Tänk av. Okej, ska du testa? Nej. Jag tänker testa. Jag skulle fan kunna mäta en grej. Ja, det är det jag ska göra också. Så att vi kan lika gärna göra det samtidigt. Ja, får se då. Okej, så kolla först på den här. Och sen de här två. Nu kanske du börjar se vad de ska göra. Ja. Fast de når inte den här. Okej, vad fan har du byggt på hela skiten? Så. Och jävla hög den var. Ja, skithög. Ja, men det spelar inte så stor roll. Och sen så kommer jag... Nej, men det här blir bra, Marcus. Jag tror din kommer inte bygga. Oh, shit. Det tror du aldrig. Du tror aldrig på mina idéer. Ja, jag brukar ha rätt till 60%. Ja, fan. Det är så jävla skit. Vi kör runda två. Och Klara, färdiga. Mm. Kör. Okej, nu är det bara koppla in en grej till. Och så har jag vunnit. Nej, du. Nej, du behöver inte tro på mig. Det gör ju det lugnt. Nej. Det gör jag inte. Men menar du på att du kan köra efter nästa? Ja, fan. Va? Allvarligt? Ja, fan. Nej, nu luras du. Ah, shit, allting kraschar. Jag hoppas inte det är en blue screen nu. Spela bara stängs ner. Mitt i en runda också. Hur har den mage? Fan! Fan, tänk om vi tappar allt. Jag som hade det världens bästa bygge på gång. Ja, och jag var ju klar i princip. Fan, det där stör mig att du är klar. Jag var inte klar bara och jag hade 100 år för. Ja, bra. Jag bara ljög. Jävla tur för dig. Ja, den har sparat alltihop. Och den... Men fast timern har inte gått om. Vad fan, vad konstigt. Okej, då startar vi in i nästa runda igen då. Ja. Klara, är det? Kör. Plopp. Jag kom på att jag hade missat en grej här. Så det var bra att vi fick en liten konstig. Fan vad jag hatar att göra om saker här. Fan, jag har så mycket tweak. Jag har inget tweak kvar nu. Men det stör, men vadå, kan du köra nu alltså? Nej, jag sa ju att jag ljög förut. Ja, men vad fan, du håller på att ändra det hela tiden. Jag försöker bara psyka dig så att du inte heller kommer kunna köra det. Det är jävligt. Eller jag menar allting jag sa, vad heter det? Fan, nu är det rörigt med grejer alltså. Jaha, det är för mig med. Eller jag menar, det är skitbra. Eller? Ja, okej, jag måste mäta och skit. Ja, jag ska göra ett test bara för att se om jag hamnar på rätt ställe liksom. Show me your thing. Så vi testar först ruten. Nej, vänta. Den där först. Och sen ska vi upp med de här samtidigt. Så bam. Och då vill ju den ta tag i det här. Förhoppningsvis bra. Perfekt. Och sen sådana. Åh nej, det där kommer aldrig gå. Och sen är meningen att man ska putta upp de här igen. Så. Och så ska den åka. Fast du har ju ändå hookat fast, så att det är ju liksom progress. Ja, jo, jag behöver bara fixa till. Och jag vet hur jag ska fixa till den, så jag tänker... Jävlar, jag tror jag har hittat ett problem. Den är för bred nu, va? Ja. Eller så jag satte den inte... Oh, den är för Nej, bred. Den var för bred. Den var för ett block. Oh! What the... Tror du sönder? Nej! Vet du vad jag har gjort? Var? Jag har satt dit de här armarna som går upp. De sitter ju inte fast i ramen. De sitter ju fast i däcket. Okej, där satt den fast i ramen. En helt ny värld. En helt ny värld. En helt fantastisk vy. Jag tror du kan ställa upp i typ Idol och sånt där. Jag tror fan det hade varit bra, ja. Eller vänta, hur blir det nu? Om jag gör... Nej! Jag klippte av den. Hävlar, inte bra. Varför klippte du av den? Var ska den sitta då?
Ja, det var ett misstag. Det var inte alls så jag tänkte jag skulle gjort. Nej, jävlar, nu sitter det något fel. Åh, chatt. Jag ska sitta där ute. Ja, men det där kan nog funka. Så ska vi bara ställa in den här och testa. Och den ska gå 180 grader plus. Oj, det... Nej, vilken jävla missberäkning. Den ska vara mycket, mycket längre ner. Åh! Oh! Helvete, vad fan gör du? Varför blir det så här varenda gång? Fan, jag har en chokladkylskåp på ett bord. Jag tar och hämtar den. Ja, det är du värd. Åh, tack så mycket, Tobbe. Jag går och hämtar choklad, alltså. Det är det snällaste du har sagt till mig, Tobbe. Ja, ja, det är slut. Ja, okej. Okay. Jag kommer inte kunna köra. Jag ska bara göra ett måtttest. Okej, okay, vill du göra det först så blir det mindre dramatiskt. Sitter det två gubbar här? Nu sitter vi alla tre här. Kolla, vi tar fint. Alltså, där är in... Är det verkligen mitten, det där? Och så är det... Ja, just det, jag klippte av den. Ja, skitsamma, det spelar inte så stor roll. Ja, nej. Så du ser att pistorna är redan en liten bit ut från början? Ja. Det är bara för att när jag väl är där uppe så ska jag kunna dra in pistorna och så ska den stanna i det rätta måttet för att sitta där uppe. Ja, ja. Så nu har jag... första pistorna ska ut, sen ska de upp. Och sen bara klack-klank. Fästa ihop sig. Eller ja, nu var det den istället, ja. Okej, fästa ihop sig samtidigt. Och sen så borde jag kunna åka så här. Och det går inte på långa vägar. Inte ett enda hjul nuddar. Det här är sista runda du inte får thrusters. Just ja. Jävlar, har vi inte kommit längre på fyra runder? Nej. Åh, oh, men. Så, klara, börja, kör. Nu måste jag i princip vinna om inte thrustersen ska komma in i spel. Exakt, eller för att ja. Thrustersen inte ska komma in i spel. Alltså, det här du. Det här ser inte dumt ut. Gör det inte? Nej. Säkert, ta en extra titt. Nej, det är inget fel på det här. Det är asbra ju. Försvann det här hjulet? Eller satt jag aldrig dit det? Nej, det försvann nog. Ja, ja, skitsamma. Behöver inte hjul. Where we going, we don't need tires. Alltså nu... det ser ut som två händer med så här som har asiga piercingar på det. Okej. Första metallmonstret nu. Eller alltså, ja, det ser mer ut som typ händer med sån här knuckles, du vet. Ja, ja, ja. Sådana blir det nu. Alltså om man kollar på lastbilen med den här tolen. Och så kollar man på din bil, så är din bil mer kaos. Eller hur? Jävlar! Tiden är slut nu, Barbe. Är du redo att förlora? Ja, men får jag koppla in den här? Eller får jag ändra på den? För jag hittar den inte. Jag har ju fan letat en minut nu i mitt kaos. Ja, jag fan kör på. Ja, jag har ju dubbla där, men inte här. Så att... vi skiter i min helt enkelt den här gången. Gött, du kan vinna i fred. Satan, vilken jävla tabbe! Så jag tänker bara, åh. Nej, jag tänker inte ta den. Jag tänker ta den, och sen bara, åh. Och sen bara plocka den där. Och så bara, pang. Så jag sätter hjulen med... Sen bara, pang. Så förhoppningsvis borde den kunna glida fram. Men vi ska också dra den här själv. Åh, du. Alltså, jag vet ju hur du tänker, men det kommer inte gå, Marcus. Det går! Den här banan blev precis från spädbarn till är du knäpp i huvudet så åk den här. Alltså, ja. Vilket jag kan ju säga så här att du kommer få såna jäkla problem när du ska åka i loopen sen. Nej. Nej! Nej. Fast å andra sidan, du har ju faktiskt kommit längst av alla hittills. Ja, exakt. Du kommer få så jävla stora problem att den startar. Så din ser ut. Ja, det känns lite så. Det är det här jag är mest rädd för, svängarna. Oj. Ja, kolla, jag kan dra i bak hjulet lite mer. Så tänker jag. Den svänger så jävla bra, har jag märkt. Men det fungerar ju. Ja, gör det verkligen det? Ja, jo. Nu ser du, det kommer fram. Jag kan hålla med om det riktigt. Ja, jo. Jag har kommit längst av alla och köpt med dig, Tom, för du har ingenting att säga. Du vet ingenting hur man kommer in och känner sig.
Nej, jag måste tänka på maskinens känslor också. Jag glömde det. Ja. Det är ju så jävla jobbigt om du kommer runt hela vägen nu. Det får ju inte ske alltså. Alltså det finns ju en chans. Ja, det även om det tar en timme liksom. Ja, men ja. Alltså såhär småbara grejer, de vill åka rollercoaster sen en timme liksom. De har ju väntat en timme för att åka den. Precis. Åh jävla bra gick det en stund. Ja fan vad fort det gick. Ja. Så fort den inte nyper så går det ju riktigt bra alltså. Ja. Men jäklar alltså. Den är inte snabb, men alltså det är ju, jag tycker ju att samhället ska vara på det sättet att väntar du en timme för att åka en berg-och-dalbana så ska du också åka en timme. Oh. Det är det som är min teori liksom. Så jag tänkte att varför inte gör vagnen extra långsam? Ja, det har du ju verkligen lyckats med också. Ja. Det är A for effort. Jag hoppas media dokumenterar nu. Ja, då ska vi se. Nu kommer det kritiska momentet. Oh. Kom igen! Alltså, fan, jag tror ändå att den här kan greja det. Kom igen, Gurko. Det är ju skandal om du grejar det här. Åh, oh, vi snart 90 grader. Nej, fy fan! Nej! Den tar sig upp, Doffe! Nej! Oh! Den är över den svåraste punkten! Amen, dra! fy fan, ska du vinna det här nu? Då kräks jag rakt ut bara. Ja, jag kräks också. Fan. Vi måste sitta upp och ner på i typ 100 år. Alltså, snälla! Fastna nu då, fastna då. Ramla ut, bugga bort. Vad som helst. Jag ber till scrapgudarna att liksom, ge han inte det här nu. Jag vet inte definitionen av en rollercoaster. Vart går gränsen liksom? Ja, jag tror att gränsen är nog detta. Gränsen är nådd. Så fy fan vad den är röten, din maskin. Nej men tänk så här. Vi behöver bara spola fram detta typ gånger 20 så kommer det se ut som en helt normal bana. Precis. Ja! Ja! Nej. Nej! Nej! Jag kunde bara trycka upp den lite grann. Oh. Kolla. Fast där så behöver jag trycka fan, lite. Fan tar det. Jag har funktion för detta, du heter backup strat. Jag vet inte fan om det här räknas som en vinst alltså. Men jag gjorde allting man behövde göra och vi hade ingen time limit. Nej. Vilken clean loop vi gjorde där. Boys. Folk kommer ju få som problem med hjärnan. Det blir så mycket blod innan den hänger upp och ner för länge. De kommer få problem med hjärnan. Det här är inte hälsosamt. Det här kommer bli underkänd liksom. Arbetsmiljöverket kommer komma hit och bara, det här är inte okej. Problem med hjärnan. Låt du jävla grov. Låt mig så det helt helvete. Folk kommer åka den här banan och när de kommer hem igen så kommer de liksom inte ha typ någon läsförmåga längre. Liksom. Nej, de har tappat hjärnceller. De bara åker iväg så här skitglad och bara woho! När de kommer in igen så bara hänger och dränklar. Och liksom, Nej, det här är inte okej. Okay. Det här är inte bra. Fast nu börjar det jävla med se snett ut alltså. Ja, fast det har du gjort hela jävla tiden. Ja, men... Wow! Det rättade jag till, ser du? Där fick mig whiplash-skador. Ja, då blev det nacken också. Det går liksom snigelfart 90% av banan. Och sen bara, sista skiten så bara... Tang! Så bara knäcker jag av hjärnan och så. Det är så här, först får man hjärnproblem och sen åker jag så snabbt att huvudet går av. Ja, fy fan, det här är... Det är under all kritik alltså. Alltså vi har åkt i typ 10 minuter sträck.
Åh nej, det här är jävligt bra. Jag vinner, Tobbe. Vad smäller du banken? Jag tror Vägverket är väldigt nöjd av min uppfinning. De kommer bli fruktansvärt stolta över din kreation alltså. Ja, det är klart. Det är jag som är viktig. Amen. Det här är definitionen av pure shit alltså. Om man säger pure shit, då är det verkligen detta man menar. Det är rent skit. Nej, det här får inte hända. Men alla haters sa att jag inte skulle klara det, vill säga du. Ja. Kolla och där av med det, du. Ja. Oh. Så det enda vi behöver nu är bara tss och tss. Och vi har led boys. Hoppas ni hade en trevlig åktur. Ja, hoppas ni hade en trevlig åktur. Åk gärna igen med Marcus Korp. Hej då. Fy fan, vilket skit. Det är fastna. Inte okej att du vann med den där. Det kan inte ens åka på vallan. Men julen går inte sy. Åh, vilken skit. Ta-da! Du får fan på ett halvt poäng. Ta-da! Ta-da! Det var typ det mest skit jag någonsin vunnit med. Oh. Men Toffe, du behöver inte vara ledsen över att du förlorar så jävla stort i alla piece of shit. För att du kommer ändå få visa din maskin. För att vi har faktiskt just nu en stream som du kanske inte vet om det, Toffe, men du är den som håller streamen just nu. Gör jag? Nu? Ja, just nu. Oh, under tiden shit. Vi spelar in den här videon så håller du faktiskt i en stream. Det är jätteknasigt, men det gör du. Så vi tänkte att vi kommer inte bara betygsätta i att vinna den här. Så nu har jag fått ett poäng. Det är fortfarande klart. Liksom. Jag vann fair and square, väldigt fair and square. Ja, det gjorde du faktiskt. Ja. Och nu kommer vi låta tittarna få rösta på tre olika kategorier. Och den som vinner flest av de här kategorierna vinner ytterligare ett poäng. Och det kommer vara snygghet, vilken är snyggast av de två. Vi kommer ha funktionalitet, vilken som fungerar bäst. Och då tänk inte liksom på att jag klarar banan, han klarar den inte. Utan tänk mer på vad han skulle ha gjort. Han kommer visa det strax vad den planerat att göra liksom. Och det sista är nu har ju du inte åkt, så att rent, jag vet inte hur det går till. Det skulle ju vara liksom showen. Så jag antar att min show var att åka runt banan, medan din show kommer bli när du visar upp den. Shit, jag ler med 100%, fan vad gött. What? Skoj. Nej, nu leder du ju. Kolla vad händer, vad händer? Alltså, nej, det här är inte det, nej. Det här är inte snällt alltså. I'm so happy, I'm so glad that I got you, Shatten. Ja, okej, din vanga så grovt här. Ja. Yes, okej, då har jag ett poäng i den här separata tävlingen då. Yes, okej. Så min funktion har ni redan sett. Det var när jag klarade det. Ja, det finns ingen på hela jorden som har missat din funktion. För det tog fan 7 år att komma runt ett varv. Ja, exakt. Så vi provar och ser om det här faktiskt är så pass bra inställt som jag tror. Den ska ut. Sen så ska den här ner. Och sen är det den sista som ska gå runt. Nej! Oh no! Kan jag göra... Nej, vänta, jag kan göra så här. Det var ganska riktigt. Nej, så hamnade snett. Vänta, okej. Okay, ja, du kan lyfta den andra igen. Okej. Okay. Ja, det verkar inte som att det går så mycket bättre än så här. Vi ser ju i alla fall hur den skulle ha fungerat. Och jag har en röst. En röst? Hur många har jag då? 14. Oh, 15, 16, 17, 18. Nu du. 19. Nej, nu tycker jag att ni kan sluta rösta, va? Kolla. Okej, det var någon som röstade mig. Shit, vad ska rösta mig nu? Nej. Ja, men det är ändå en seger, va? Och då behöver vi inte köra den sista, för då har den vunnit. Vi fick varsitt poäng. Ja, det blev en draw. Så det är typ oavgjort. Ja, det är en draw. Alltså, min fan. Ja, men det är fan inte mer än rätt med tanke på röten din jävla maskin var, alltså. Och inte nog det, jag håller faktiskt med. Alltså, jag tyckte din hade en coolare funktion. Och jag tyckte din såg bättre ut. Så. Och jag, alltså, det var ju verkligen på håret att min ens fungerade. Ja, det kan man lugnt säga. Det var ju fan
sjukt att du ens kom runt. Det ska jag, inte gå liksom. När jag tänkte med det här så tänkte jag liksom en cool rollercoaster. Det var tjvåken liksom, ja, hela exakt. Banan liksom. Inte en bana som tar liksom 15 minuter att åka och man får hjärnskakning och huvudet går av. Nej, precis. Det är så jävla dåligt där. Jag tänkte typ att det skulle gå så fort så du vet nästan att karaktärerna buggar ur, du vet, så här. Man ja. Fladdrar och har sig. Jag åker och skakar hela vägen så här. Nej, det gick ju inte så bra. Nej, inte så nära för fan. Ja, men vad fan, vad tyckte media då? Ja. Vad media åsikt? Skit! Skit! Ja, det är bra. Jag gillar media. Va? Jag är media. Fan, står du på medias sida? Oh, fan, yeah. du har gett han det headbandet också. Du har ju stått i Toffe Backlimans headband. Du har gett han merch och skit. Vad håller du på med? Nej, jag kom på oss. Jävla skit också. För fan, jävla cheater. Alltså. Du har betalat av att säga mitt i skit. I alla fall, tack så mycket till alla som har kollat. Om ni vill se mer Scrap Mechanics så tummar gärna upp detta avsnittet. Så hörs nästa gång. Ha det så himla bra. Och tack så mycket till Toffe som varit med och media. Edvin. Ha det så himla bra. Hej då. Hej.